grönsak gillar du? Inga. Vad tycker du om grönsaker då? Lök. Äckligt. Kan du räkna upp alla grönsaker du inte gillar? Morot, broccoli, tomat, vitkål. Wow. Lök smakar fisk. Paprika smakar som dagis. Hur smakar blomkål? Ew. Sallad smakar som gräs. Det där med broccoli. Åh, vad är det här? Grönkål. Hur smakar tomat då? Som smutsigt vatten. Sluta prata om grönsaker. Vincent. Vincent, du smakar ingefära. Hur smakar rödbeta? Blä! Broccoli smakar kiss. Sätt ner henne. Blä! Blä! Nej, nej, okej. Bryt. Vi får ta 5 minuter. Vill någon som vill ha juice? Innovation and you. Philips. Vet du det? Rödbeta den där. Va? Det visste inte jag.